Eleverna har fått en uppgift. Den syns i teamets flöde så här. Man kan se det i aktivitetsfältet och i uppgiftsfältet. Och här syns alla de uppgifter som eleven har fått. Vi ska börja utföra uppgiften. Den ser ut så här. Vi kan läsa de anvisningar som läraren har skickat om det inte står i fältet här. Vi öppnar det modelldokument som läraren har skickat. Och här är en enkel engelska test. Du ser att den sparas hela tiden och då du är klar med uppgiften så stänger du den. Du kan lägga till egna filer och här ska jag lägga till en ljudfil. Eleverna kan alltså utföra muntliga uppgifter och då manar man in ljudfilerna till exempel med telefonen. Och då är jag klar, lämnar jag in uppgiften.